Ungefär 1 timmas tågresa öster om Tjeckiens huvudstad Prag ligger staden Kutna-Hora. En gång i tiden var det här den näst viktigaste staden i vad som då var det gamla böhmiska riket. Här finns både silvergruvor, en pampig katedral och kanske Tjeckiens märkligaste kyrka, helt fylld med mänskliga ben. Men här finns också mängder av vacker arkitektur i en stad som utnämndes till världsarv år 1995. Men låt oss gå tillbaka i tiden till då allting började för sådär 900 år sedan. Då kom några kapucinermunkar hit för att grunda ett cistercienserkloster. Och när man 100 år senare hittade en stor silverfyndighet så blev det strid på kniven om det var Prag eller Kutna-Hora som var landets viktigaste stad. Med både en silvergruva och som religiöst centrum blev nu Kutna-Hora en medeltida succé. Landets kung, Venceslas II, flyttade nu hit. Nya lagar stiftades och landets nya silvermynt, Pragegroschen, präglades här i den italienska borgen som fick sitt namn efter de många italienska hantverkare som kom hit. Både 1200- och 1300-talen var en tid för framgång. Men när hela Böhmen på 1500-talet hamnade under det österrikiska imperiet så var Kutna-Horas gruvor helt tömda på silver. Pesten och det 30-åriga kriget gjorde slut på den en gång så framgångsrika staden som sakta föll i glömska och förfall. Överallt kan man hitta spåren från medeltidens storhet. Men den utan tvekan mest praktfulla byggnaden från den här tiden är den stora katedralen. Den började byggas i slutet på 1300-talet men blev inte helt färdig förrän drygt 600 år senare. Idag är det här en av de mest kända gotiska katedralerna i hela Centraleuropa, tillägnad Santa Barbara som är gruvarbetarnas eget skyddshelgon. Här hittar man också ett litet kapell med ovanliga väggmålningar som berättar historien om de många arbetare som präglade silvermynten som en gång la grunden till stadens storhet. Det här är en bra stad att bara ströva runt och njuta av sommarvärmen och kanske upptäcka sina egna pärlor. Eller bara slinka in på en krog för en iskall tjeckisk pilsner och fundera lite över livet så där i största allmänhet. Men det finns en plats här i Kutna-Hora som är nästan mytisk och sägenomspunnen och som alla kommer hit för att besöka. Och det är den lilla kyrkan i grannbyn Sedlec, dit alla kommer för att titta på ben. Över 200 000 turister besöker benhuset i Sedlec varje år. Historien berättar att det var efter digerdödens härjningar som det helt enkelt blev lite för trångt på kyrkogården.
och att man då bestämde sig för att göra om hela kyrkan till ett benhus. För att snygga till det hela så lät den kända familjen Schwarzenberg på 1800-talet hyra in konstnären František Rindt för att få ordning på benhögarna. Och det gjorde han minsann med besked. Ben i prydliga högar, som vaser, vapensköldar eller som ljuskronor. Det kanske känns lite makabert, men samtidigt också en påminnelse om hur kultur och traditioner ändras genom åren. Och att det som en gång var också kan dyka upp igen en annan dag på en annan plats.